Hur känns det att vara finalist i Talang Sverige? Det känns sjukt. Det känns lite som att hjärnan hänger inte med. Jag tror jag kommer att förstå det när jag kommer hem till hotellet och liksom sätter mig ner med familjen. Då kommer det sjunka in. Men just nu är jag bara... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Hur kändes det när det stod klart att du var en av finalisterna? Jag fick någon så här rysning i kroppen. Det känns nästan som att jag skulle falla ner. Jag trodde så här att jag skulle simma. För det var så ofattbart. Jag hade inte ställt in mig på det för 5 öre. Så det var helt fantastiskt. Vad tycker du om den övriga konkurrensen idag då? Innan jag kom hit så tänkte jag att ja, men jag kan väl ungefär tänka ut hur jag ligger till när jag kom hit. Alla är suveränt duktiga. Jag blev skrämd när jag kom hit, rent ut sagt. Så jag hade ingen aning om hur det skulle gå. Vi fick ändå stående ovationer från juryn idag. Ja, förra gången grät Aschberg. Ja. Hur känns det att ha juryns stöd bakom dig? Ja, men det är kul. Det är viktigt att ha tittarna stöd självklart, men juryn, de är experter på det här. Och att få liksom kvitto på av dem som är kända och som kan det här, att man är duktig, det är ju vilken ära. Kan du berätta lite om låten som du sjöng idag? Låten idag handlar om min familj och att stödet är riktigt viktigt. Även när motgångar kommer liksom, så finns det alltid en bas och en grund, och det är familjen som hjälper till. Liksom. Så den betyder väldigt mycket för mig. Men du, hur inför finalen då? Har du något mer SE-rockarmen? Jag tänkte gå ut lite ur min, bekvämlighetsbox. Och köra något helt nytt, så det blir lite mer ös och lite mer rock på det hela. Hur mycket ska du öva nu då inför finalen? Jättemycket. Jag tror faktiskt att jag vet inte om jag kommer klara skolan samtidigt, men vi får hoppas att jag gör det. Men nu är det fullt ös. Det är ju sommarlov snart. Precis.